varför jag valt det här livet, det är nästan inte ens ett val. Det är nästan som att jag inte riktigt bestämmer över det, utan det är bara som att det händer och som att det är en kraft som styr mig att jag behöver göra det här. Piano är lite som en änglakör över mina fingrar som jag kan få intuitivt komponera i nuet, vad jag känner. Så det jag gör är också att jag skapar ett soundtrack till livet. Changing the chemistry right now in your body. Letting go. Deeply in. Letting go. Letting go. Jäklar vilket väder det var idag. Sista av privatskatten. Det som jag lyckades gömma genom att vara smart nog att inte ha allting på samma plats. Liksom. Alltså, schweiziska pengar är supervackra också. Sådana här stora liksom. Håller på att lära mig. Dragspel är liksom backup när pianot är för stort för att ta med tyvärr. Jag har inte riktigt orkar med att springa i hamsterhjulet i samhället. Liksom. Jag orkar inte med. Jag har gjort det ganska många år och på jobb jag inte riktigt trivits i. Försäkringskonsult, McDonalds, springa i trappor liksom, på nätterna med folks kuvert. Och känner att mitt kall är att det där jag gör mest skillnad på jorden också. När jag gör musik så gör jag det från hjärtat. Om man sitter och räknar på en dator så känns det som det kan vem som helst göra. Liksom. Ja, nu har jag åkt i sex veckor åtminstone. Tyskland och Frankrike och Schweiz. Så jag åker runt, jag hittar platser där det verkar vara mycket folk som är ute på promenad och särskilda platser där jag kan slappna av, där det är liksom en vacker miljö. Så let's go! Tut. Det känns som ett piano har alltid varit min vän liksom, och ett sätt för mig att vara fri på. När jag inte känt mig fri på andra sätt socialt eller vad som helst så har jag åtminstone haft den musikaliska friheten att bara kunna sväva iväg på tonerna. Jag är i Lausanne och kör och vi ska köra till en vacker liten hamn där jag har sovit tidigare. Som jag har forskat fram som en bra liten bas att ha här. Idag regnar det så det är bara att köra bil och att ta det lugnt som gäller. Men imorgon så ska det vara sol så då ska jag spela på gatan längs strandpromenaden här längs sjön. Jaha. Jag lever ju på väldigt lite pengar helt enkelt i nuläget. Jag lever på bananer, jordnötter och morötter ofta liksom och gröt.
sen vill jag ut mitt piano. Så får jag hitta olika sätt att liksom knäcka koden på olika platser kan man säga. Alltså knäcka staden nästan. Att förstå så här, hur kan jag hitta parkering här? Var kan jag vilja ut pianot? Hur mycket måste jag betala som minst för att kunna ha min bil stående? Och hur ska jag lyckas liksom komma till rätt plats? Eller folk uppskattar det mest generellt. Alltså det händer väldigt mycket olika saker. Jag har fått allt från kärleksbrev till dödshot. Jag lär mig liksom uppskatta dem också. Och le mot främlingar mer och mer. Vilket jag inte gjorde när jag var yngre för jag hade svårt att lita på människor. Men jag tror det här jobbet har gjort mer och mer att jag liksom lite mer härdad. Och samtidigt kan jag liksom vara glad bara för att främlingarna finns där och lyssnar och tycker om det jag gör. Jag vill leva i frihet, det känns som min högsta värdering. Det är ju min intuitiva jakt på frihet liksom. Och inre frihet som driver mig väldigt mycket. Att jag liksom vill bara kunna slappna av i nuet i världen och vara mig själv i allt som händer. Och det här utmanar mig på en nivå där jag ändå har mitt kära piano framför mig liksom, så jag har någon form av trygghet. Så kreativ frihet, geografisk frihet, att kunna leva så här liksom och vara en världsbefolkning där alla får vara överallt och göra det de känner för, där de brinner för i hjärtat liksom. Ekonomisk frihet, kunna använda andra betalmedel än det vi har just nu liksom. Att gå tillbaka till något som har mindre korruption eller mindre inflation och mer som när vi hade guld kanske, fast till exempel bitcoin. Frihet på alla plan liksom. Jag spelar ju inte bara för människorna utan jag spelar för... jag vet inte, det känns som allting har en själ på något sätt liksom. Och för min egen skull är det också kul. Särskilt att se djurs reaktion liksom. Och att djur är vackra och att jag vet inte, det är roligt. Så det jag gör är också att jag skapar ett soundtrack till livet.